tillbaka till en ny vlogg. God förmiddag. Klockan är 11. Precis, 11. Mila, behöver du leka med vatten där? Alltså, vilket monster. Melon. Kalle är och hämtar våra nya bäddmadrass. Den har äntligen kommit och det ska bli så himla skönt att slippa. Alltså, ni som inte vet, jag tror att jag har sagt innan, men Melon bet ju sönder våra bäddmadrass. För alltså länge sedan, det var typ 3 månader sedan, om inte mer. Mila var försiktig och det är liksom på kanten, ni vet, och det kommer ut ludd och det bara åker ludd överallt. Och vi har liksom försökt så här laga det lite smått tills vi hade råd med en ny. Men sen fick vi en ny utav Kalles föräldrar i, Kalle, eller vi fick det i födelsedagspresent, Melon! Vilket var ju så himla uppskattat. Men den, vi fick ju den när vi fyllde år runt, jag fyllde år i juli, Kalle fyllde år i juni, jag kommer inte ihåg när, men någonstans där. Och det var så här lite leveranstid, så den har precis kommit typ igår. Så himla skönt, så Kalle var tvungen att åka till Jönköping för att hämta den. Men inte hela världen. Melon blir dock så himla... Melon! Alltså han är ju liksom... Han älskar sin husse, om man säger så. Och när Kalle är iväg så vill han gärna vara ute i sitt koppel liksom, typ, och vänta lite på honom. Melon, tills han kommer hem, han blir så himla, han är inte ängslig, men han är så himla på. Han är liksom så här, vad gör ni, vad gör ni, vad gör ni? Han är ju verkligen som en typisk typ 5-åring som man är i huvudet. Så jag hade tänkt att ta ut honom, men vi har en tekniker som ska komma och typ byta vårat elaggregat. Det är någonting med Eon ska göra det. Och då vill inte jag riktigt släppa ut honom ifall de behöver komma in och fråga vad elcentralen är. Då kommer de skita ner sig om det står en chef som står och skäller i trädgården. Så han får vara inne tills de har kommit. Ja, men idag är det tisdag. Det är sista veckan för barnens sommarlov. Och jag måste bara säga att jag längtar så mycket till deras rutiner. För när de börjar sova dåligt på nätterna så är det inte roligt. Jag kommer! Jag har ingen liten säng. Ah. Vad har du köpt? Ah. Va? Ah. Va? Ah. Har du fått pennor? Petar du näsan då? Ja, jag går ju fortfarande att måla. Nu slänger jag ut den här jävla madrassen. Och det ser ju ut som typ inälven som bara... Vad gör du där? Ska du inte hoppa? Hoppi, hoppi! Du kissar mycket du vill i sängen. Vad har du inte gjort? Jag behöver bara en eller liksom, sen i pack. Jag tänkte om du kunde tänka att vi skulle ha två där inne. Mm, det kan man ha. Vi skulle stora istället för att skita. Ja, det blir jättebra. Att göra hemma och göra tortillabröd. Vi får se om de är goda eller inte. Den ska Kalle köpte chokladflingor till vingård, det är då inte de han brukar äta. Så jag kände typ att undrar om han kommer tycka om dem. Och det verkar som att han inte gör det. Kalle gick precis upp för att söva Mila.
Jag har sett en rätt rolig trend på TikTok senaste tiden. Och jag måste visa er. Jag kunde inte filma med den här kameran, för jag tänkte att det skulle bli lite för uppenbart och Kalle hade antagligen förstått att det var något på G då, men jag lyckades sätta upp min vanliga kamera. Jag tycker det är lite roligt för att de ska kännas lite användbara i köket. Där har du satt upp kameran. Kanske lyckas lägga in den om det där inte blir bra. Men jag ska faktiskt göra bananpannkakor. Viggo sitter och äter sin kvällsmat nu. Och han ska sova om typ 45 minuter kanske. Det är alltid skal. Jag tänkte jag skulle hinna äta lite kvällsmat jag med. Så, men våran madrass kom ju, eller Kalle kom hem med den förut. Så gud. Så himla, alltså det är ingen så här större skillnad på komforten eller så. Det känns ju som samma madrass. Men det är så skönt att slippa ett stort jäkla hål i sidan. Jätteskönt. Så nu har vi tvättat sängkläderna med. Hoppas att de torkar innan vi ska sova. Så bara det blir så extra härligt att lägga sig i sängen sen. Jag ska försöka fixa de jävla pannkakorna. Det är dags för Vinko att sova. Jag vill bara uppdatera om att det har gått så himla bra för honom att sova i sin säng. Och även fast liksom det tar upp väldigt mycket plats i vårt sovrum, så är det så skönt att inte ha. Eller i och för sig, nu har Mila sovit så himla dåligt, så då sover ju hon lite i vår säng. Men det är väldigt skönt att inte ha Vinko i sängen, för att han är så. Så har blivit så stor och tar så mycket plats. Och det har gått jättebra. Han har varit lite så här ledsen över det. Han sa igår bara: men nu har jag ju sovit två gånger i min säng, då kan jag ju sova i en säng igen. Jag bara: nej, tanken är att du ska sova jämt i din säng nu. Och då fick han ju ett typ nervsammanbrott. Så varenda gång så bara: nu är det väl dags för mig att sova i en säng igen. Men idag känns det som att han är mycket mer accepterande. Och han lagt sig där i direkt. Och jag har ju varit så här stenhård. För Kalle var så här: om vi lägger han i vår säng så kan vi bara lyfta över honom. Jag bara: nej, det kommer aldrig bli bättre då. Så det känns som att det går åt rätt håll. Och nu ska vi sova. Ska jag kasta dig? Ja. Ska jag kasta dig? Ja. Välkomna till onsdag. Alltså det är så sjukt vad fort det går. Klockan är snart 12. Jag håller på med lite mat till mig och barnen. Kalle fick lite sovmorgon för han var uppe med Mila innan igen. Så jag åt frukost rätt tidigt och det gjorde barnen med. Så vi blev lite hungriga nu, så jag håller på med lite mat. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg om jag visade er igår. Jag tror inte jag visade er, men jag fick hem flera tapetprover igår. Och jag har satt upp lite så här. Jag trodde verkligen att jag skulle tycka mycket om dem jag skickar efter nu efteråt. Eller sist. Och de är jättefina. Men de liksom passar väldigt fint här. Här har vi två stycken. Den nere är, den är jättefin. Men jag tycker inte riktigt att det skarpa vita passar. Och den heter Lovisa från Duro. Den finns i en annan färgställning, 200 tror jag. Men en som jag tycker så mycket om. Annars liksom, en som inte hade passat in här. Så den kanske blir någon annanstans istället. Och sen den där uppe heter Oscar från Duro. Den är också väldigt fin. Men inte helt hundra än. Sen har jag en till som jag skickade efter. Som jag har satt här. Tillsammans med min favorit där uppe. Den heter Carolina, också från Duro. Den finns också i 200 till färgställningar. Bara av en egentligen som jag tycker är finast, men som inte hade passat här. Så
så det kanske blir samma sak där. Men det var den här som jag tyckte mest om utav dem jag skickade efter. Och den och de andra ser ju väldigt fina ut där borta. Men när jag sätter dem mot köket så tycker jag inte att det passar lika fint. Då tycker jag faktiskt att den här passar fortfarande finast. Love från Borås tapeter. Jag tycker den liksom passar by far bäst här. Och den passar ändå fortfarande där borta. Så det kanske blir den. Jag tycker den är jättefin mot köket. Åh, det är så mycket liksom att tänka på och klura på. Och jag är alltid så rädd liksom när jag ska välja tapeter och färg och sånt. Att jag kommer välja fel. Ni vet att man liksom blir missnöjd sen. Och det vill man ju verkligen inte. Vi får se. Jag ska klura lite. Jag ska låta dem sitta uppe. Så vi ser helt enkelt vilken jag väljer. Men det lutar fortfarande åt den där över. Jag tycker den är så himla fin mot köket. Ja. Så mycket att tänka på. Vi sitter och myser lite här efter maten. Mila är så otroligt gnällig. Och så arg hela tiden över allt. Hon har ju varit där typ senaste dagarna. Det kan ju, antagligen så är det ju för att hon har helt plötsligt börjat sova jätteroligt på nätterna. Hon vaknar vid mellan 11 och 12 och är jätteledsen. Alltså Mila har aldrig varit ledsen hon har vaknat. Hon är liksom, eller alltså nu senast, eller vad, hon har sovit jättebra typ senaste halvåret. Och sen nu helt plötsligt, jag antar att det är också för liksom att de inte går i förskolan. För det blev ju bättre när de började förskolan. Har du målat på din nalle med Mila? Och liksom det resulterar i att hon blir så himla gnällig under dagen. Och vi hade ju en dag som vi lät henne sova en stund under dagen. Men det gjorde liksom inte saken bättre. Det är så jobbigt liksom. Och så sömnbrist och inte få sova är fruktansvärt. Så Kalle har visst gått och lagt sig en stund igen. Han tog ju lite sovmorgon idag. Men han var tvungen att gå upp för att han var en snubbe som hörde av sig som hämtade maskiner ut. Och så han var tvungen att gå upp förut, annars hade han sovit längre. Han kom och la sig nämligen vid 4:30 i morse. Han hade liksom lite sovit lite så här till och från med Mila. Han har försökt söva henne hela natten och hon har ju typ sovit så här små snuttar här och var. Så han har ju liksom inte riktigt somnat ordentligt. Och det är så jobbigt. Det är liksom så himla ironiskt med när vi äntligen får ett barn, alltså Viggo då, att sova i sin egna säng, även om det är liksom nere i vårat rum. Nej men då ska hon börja knalla istället. Alltså man inte liksom kan få båda två att sova bra. Men på måndag börjar ju barnen förskolan igen, vilket ska bli så skönt. Jag hoppas, alltså vi mår ju bra av rutiner och jag tror verkligen att barnen kommer må bra av att få rutinerna igen och så får börja förskolan träffa sina kompisar och allt sånt. Sen är det lite jobbigt nu med, för vi kan ju liksom inte åka någonstans. Våran bil är ju inne på lagning eller så. Och den kommer troligtvis, förhoppningsvis, vi hoppas att vara klar till helgen. Och det är ju liksom, vi har ju varit utan bil nu i snart 2 veckor. I alla fall liksom så här utan. För vi har ju kunnat typ låna Kalles föräldrar sådär. Men de jobbar ju emellanåt också. Så då går det ju inte. Men det är ju så. Alltså man blir så fast när man liksom inte har en bil som man liksom kan åka när man vill. Alltså det ska kännas. Det kommer kännas himla skönt när vi äntligen får tillbaka bilen. Jag tänker att vi ska ligga och vila här lite. Så att Mila kanske samlar lite energi. Till att vara inte så himla arg hela tiden. Är det annars kanske mamma äter upp dem? Nej! Ja. Du har en jäkla. Ja, vi får äta då. Mamma. Ja, mamma har den. Klockan är redan
20:06. Kalle är uppe och söver Mila. Viggo har precis ätit lite frukost som han säger till allt. Med en kvällsmat och han sitter uppe och spelar en liten stund innan han ska sova. Jag tänkte att jag passar på. Kanske. Antingen så plockar jag i ordning lite eller så kommer jag bara sitta och bara ta det lite lugnt. Städa lite. Vi köpte faktiskt, Kalle köpte såna här rengöringsmedel från Sini. Till köket och badrummet. Himla smidigt måste jag säga. Det är ju så himla bra när man minskar plastavfallet verkligen. Jag var lite osäker på om jag skulle ta upp det här eller inte. Men jag brukar liksom inte ta upp sånt här. Speciellt inte här på kanalen. För att jag vill typ inte ge människor liksom, eller såna människor som bara vräker ur sig vad som helst, liksom min tid. För då tycker jag liksom att jag... Ja, det är dumt att ge dem mer tid än vad de förtjänar typ. Men jag fick en otroligt otrevlig kommentar på en av mina videos. Jag tror att den här människan hade skrivit den för typ nästan en vecka sedan. Men jag såg den inte förrän igår. För ibland så typ får inte jag notiser om att kommentarer längst på mina videos. Och ibland så glömmer jag liksom titta. Så jag såg den igår. Och det... Alltså, det var nog den värsta kommentaren jag någonsin har fått faktiskt. Men det här var en kommentar om att... varför jag filmar Mila så mycket på Instagram. Och inte min son. Och att det var helt klart att jag favoritiserade Mila. Och att stackars, din stackars son. Och bla bla. Och att det ger en sån, det ger verkligen en sån vibe. Liksom att jag typ älskar Mila mer än jag älskar Viggo. Och alltså jag brukar vanligtvis inte ta åt mig. Jag tar inte åt mig utan jag... Alltså jag är en väldigt så här... Ja men, jag har en rätt bra självkänsla och allting. Och jag vet ju att det här inte stämmer. Men jag blev så fruktansvärt arg. För jag tycker liksom att... Alltså jag förstår inte hur folk... Alltså hur man vågar vräka ur sig såna här saker. Bara för att man sitter bakom en skärm. Det är så sjukt för mig. Och jag kommer aldrig någonsin förstå varför i hela friden man vill göra någon annan ledsen. Alltså jag förstår inte... Vad vinner man på såna här elaka kommentarer? Och jag tycker också att det är fruktansvärt lågt och fruktansvärt onödigt att dra in mina barn i det här. Och liksom det ni får se, det jag filmar, är ju liksom några ögonblick av vårat liv. Det händer ju så himla mycket utanför där jag filmar. Och sen är det ju så här att Viggo är liksom snart 5. Han har blivit rätt stor. Och han vill inte alltid bli filmad. Eller fotad. Han har blivit så stor och han vet liksom när han inte vill. Och då respekterar jag det. Och sen har han blivit så stor med så att han är lite mer självständig än vad Mila är. Vilket också betyder att han inte hänger med mig hela tiden som Mila gör. I stort sett hela dagarna. Det är ju två stora faktorer. Men om man vill tro att jag filmar Mila mer för att jag älskar henne mer så får man jättegärna tro det. Det känns som en jätterimlig förklaring. Jag bara förstår inte varför man ska, alltså vart de här kommentarerna kommer ifrån. Och det känns också som att här inne på min kanal på YouTube så känns det typ som att, alltså för jag har upplevt att folk tar sig alltså större rätt till att kommentera såna här saker. För såna här elaka och lite otrevliga kommentarer har jag i stort sett bara fått på YouTube och typ ingenting på Instagram. Och jag vet inte. Jag kommer aldrig någonsin förstå varför man vill göra så. Och det här är ju liksom, jag tog ju upp det här att jag har fått väldigt mycket kritiska kommentarer för att jag målar mycket och gör om mycket. I förra vloggen blir det väl. Och jag kände typ att, men vad skönt, då har jag liksom pratat om det, nu lägger vi locket på typ, nu skiter vi i det här. Och sen så fick jag den här kommentaren. Vilket jag kände liksom var ännu värre. Hej! Här har vi några
När gissas Malia? Mila vaknade precis i vanlig ordning. Klockan 11. Och senast det var ju typ 4 nätterna nu som hon har vaknat. Mellan typ 10 och 12. Det tar jättelång tid för att sova om henne. Alltså jag, vad jobbigt det här kommer vara om det här kommer hända. Ske sen när Kalle börjar jobba. Som tur är så har vi liksom nästa vecka. Så de går på förskolan. Då vi liksom ändå jobbar hemifrån. Lite lättare då. Vi får hoppas på att hennes rutiner går tillbaka. Under i alla fall nästa vecka. Det är verkligen... Oj, hej vännen. Ska vi se på natt? Vi går och vaknar med henne, så nu ska vi gå och sova. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi syns i nästa video. Ta hand om er. Puss och kram. Hejdå.